Jag vet inte, Anna. Han rullar som en torsk, men han är tung, alltså. Rulla in sig lite. Kolla! Dubbel 20, va? Tror att bägge är över 20 kilo? Vad sa du? Ja, lätt. Måste ha dubbelbild. Jävlar, vad coolt. Det var tjockt. Ja, den är vråltjock. Vad kan jag hjälpa till med? Tänk, börja fota. Peppra bara. Får du med allting?